Och så men, kan du, det är bara käbbel. Kan du beskriva det för oss imorgon? Du kan behålla den där. Och behåll den där, Anne. Hä? Behåll den där, du. Sverige står ju för, det är utsläppsminskningen 50%, förnybart 40%, energieffektivisering 30%. 50, 40, 30. Det mandat vi söker, det är för 40, alltså att göra upp ändå, det är 40% minskning. Det är 27 förnyelsebart och det är 30 effektivitet. Mandat vi efterfrågar, det är att kunna landa på 40, 27, 30. Nu måste jag känna att jag blir lite förvirrad. Mandatet som regeringen söker stöd för uppfattar att göra det som 50, 40, 30. Alltså 40 minskning, 27 förnybart och 30 effektivisering. Siffror bingo. Det mandat som söks, det är att kunna landa på 40, 27, 30. Och då är det ju så här, då säger ju statsministern 40, 27, 30 är vad vi begär mandat för. Men sen nu kom det tillbaka 50, 40, 30 igen. Alltså det här, nu, någon ordning får det vara. Det regeringen har satt upp, det är ju 50, 40, 30. Ja, och det mandatet, det är det vi söker, det är 40, 27, 30. Man kan inte ge två mandat och vi dubbelmandat och det här. Vi lägger ju inte fram två bud samtidigt, man gör aldrig det. Nej. Så det är ett dubbelmandat ni söker? Ja, så är det. Ja, vad är det egentligen statsministern vill ha mandat att göra? Så det vi begär mandat för återigen, det är 40 utsläppsminskning, 27 förnybart och det är 30 på energieffektivitet. Och då är det alldeles uppenbart att det är regeringens position och det vi söker mandat för, det är 50, 40, 30. We have with us today the Prime Minister of Denmark, Helle Thorning-Schmidt. We have with us today also here's the wrong paper. sorry. Har du ett färskt papper? Ja. Foreign trade. Why was I have the old paper? Finns det något nytt papper här? Anne Sulling, the trade minister, foreign trade minister, Anne Sulling. We have with us today. Stefan Löfven, under nästa mandatperiod ska svensk kärnkraft fortsätta bedriva som den görs idag. För det första har jag sagt hela tiden, säger igen, sträck ut en hand igen. Vi måste hitta en blocköverskridande överenskommelse. Det här energin är som i försvaret. Det måste ha långsiktiga förutsättningar. Tysta, Stefan Löfven, vad vill ni göra med svensk kärnkraft? Det är viktigt att se hur kommer vi överens, därför att det måste ha en överenskommelse som håller över blockgränserna. Men vad vill Socialdemokraterna? Vad vill Socialdemokraterna med kärnkraften? Då är det så att då ska vi ha en blocköverskridande överenskommelse. Mitt steg nummer ett, och jag har lärt mig någonting i mitt liv som förhandlare. Ska man nå en överenskommelse i en svår fråga, då ska man börja i analysen. Problemet med detta är att sitter man i en regering med andra så skriver man under propositionen allihopa. Nu har du vid ett par tillfällen under den här kvällen försökt framställa det som att man kan göra andra överenskommelser med andra partier. Men de man sitter i regering med, de sitter under, skriver under samma proposition. Och det är alldeles klart för alla som har följt och lyssnat på det här ikväll att Gustav Fridolin och du tycker väldigt olika. Och då tänker du, låt oss inte låsas om det, utan får det att framstå som att man kan ha andra majoriteter. Men det går inte. Det är det som är det kollektiva beslutsfattandet.